Ja, och nu befinner vi oss i Söderhamn. Och nu ska vi överraska en hel trappuppgång med både nya och gamla vinnare. Häng på, nu kör vi! Tjena! Men så här blev det istället. Vad kul att se dig. Du, jag har med mig lite extra pengar här. Vad tycker du att du behöver sånt till då? Klart att det finns att göra. Ja. Bra saker. Ja, men det är klart det gör. 53 624 spänn. Grattis! Bjussar du på en kram? Ja, det känns helt fantastiskt. Det är underbart det här. Ja, men sådär ja. Nu har det blivit dags att överraska Eve och Matilda. Hallå, hallå i stugan! Matilda har vi där och vad har vi? Eva har vi där. Ah, vad trevligt då! Okej, ska vi se hur mycket ni vinner nu då? Ja, tack. Jag tänker att ni kanske är lite nyfikna på det. Ska vi börja med Matilda, barnbarnet? Du är sugen på att dra, säger jag. Jag förstår. Jag fattar det. Okej då, varsågod och dra där. Och på din check står det 53 624 spänn. Varsågod till dig och dra i flärpen där så ser vi. Ja. Det står ju samma summa på din, 53 624. Men du, farmor, har ju två lotter. Ja, det är samma summa. Det innebär att du vinner ju 107 000 lite drygt. Grattis! Tack, tack. Ja, tack själva. Ja! Yeah! Hörrni, det var supertrevligt att få träffa er. Ja, jättekul. Och delar av familjen här. Alltså, stort grattis till pengarna. Tack, tack. Och hoppas att vi ses igen. Tack för att ni är med i lotteriet. Jag vill för gärna komma tillbaka. Tacka, tacka. Okej, hörni. Hej då. Hej då. Tack för besök. Sådär, ja. Nu ska vi kila vidare i trapphuset. Tjena, Britt-Marie. Nej, men herregud. Kul att se dig. Hej, så. Nej, men nu. Står vi hemma hos dig? Oh. Kul att se dig. Ja, detsamma. Jag får säga detsamma åt er allihopa. Du, vad gillar du att göra för lite extra pengar som du kanske inte har räknat med? Ja, vi reser ju ganska mycket. Ja, är det lite, har du någon puls eller? Ja, jag har puls. Ja. Väldigt puls. Och han sitter lugnt. Är det maken i soffan? Han ska väl dela med mig, tänker jag. Ja, det vet inte jag. Det bestämmer du. Har ni gemensam ekonomi? Idag har ni det i alla fall. Jag har det, ja. Då får jag dra. Ja, det tycker jag. Varsågod och dra. Och där står det 53 624 spänn. Oj, oj, oj. Då har vi att resa för, Anna. Kanske behöver mer. Ja, det kanske du gör. Och vilken tur att jag har en check till då. Varsågod och dra. Där står det också 53 000. Du vinner ju drygt 107. Grattis, jag kramas först. Ja, tack, tack. Grattis, hej då. Ja, det är den bästa starten på det här året. Ja, det betyder ju att vi kan göra något roligt, familjen. Ja, hörni, bilvinnaren var tyvärr inte hemma, men jag ser ju naturligtvis till att hon får sin bil ändå. Det var allt ifrån Söderhamn. Vilken härlig stad! Hej då!